Hej, välkomna till dagens Induo Live. Och Induo Live så direkt sänder vi om nyheter från den trådlösa branschen. Självklart varvat med nyheter från oss på Induo. Och idag så tänkte jag prata om skillnaderna mellan M2M och Internet of Things. Och M2M som står för maskin-till-maskin-kommunikation och Internet of Things som ofta rör sig ihop. Det du kan göra är att se vidare på den här sändningen naturligtvis. Du kan dessutom, om du vill ha tips om sändningar i framtiden, följa oss på Twitter. Och våran Twitter är twitter.com/induowireless eller @induowireless. Du kan hänga med oss på YouTube på youtube.com/induo eller varför inte gå in på våran Facebook-sida och gilla oss på facebook.com/induo.ab. Så, idag Internet of Things och om M2M-kommunikation. Och sen så på slutet lite nyheter från oss som vanligt. I det förra avsnittet av Induo Live så pratade jag om 5G-kapplöpningen. Och den har fortsatt de senaste veckorna och den lär väl inte ta slut än på ett bra tag. Nu senast menade Nokias Europachef Mark Borchert att flera länder kommer att ha kommersiella 5G-nät i tid till fotbolls-EM 2020. Vi får väl se vem som kommer först helt enkelt, men många är och drar i de här halmstråna och försöker att vara först ut på banan. Jag tänkte börja med lite nyheter om 4G. Det börjar faktiskt dra ihop sig till slutet av 2015 och som vanligt brukar Global Mobile Suppliers Association, GSA, berätta om vad som har hänt i näten under året. Och man berättar att 1 av 8 basstationer idag använder LTE. Så det finns närmare 1 miljard LTE-basstationer över hela världen. Det är ganska mycket. Och det finns då alltså fortfarande 7 av 8 basstationer kvar att uppgradera för den som är inne på den marknaden. Så att det finns säkert fortsatt alltjämt mycket att göra i nätena. En annan nyhet som har fått lite uppmärksamhet är att brittiska Ofcom som är Storbritanniens stor motsvarighet till PTS har varnat för att julgransljus kan påverka kvaliteten i ditt wifi-nätverk. Och det här är kanske något man ska ta med en nypa salt, för det visar sig sen att ett annat undersökande organ gick till botten med det här problemet och man behövde tydligen ha julgransljus motsvarande en mindre sol för att det överhuvudtaget skulle kunna störa. Men störa kan det ju, även om kvantiteten av julgransljus kanske inte är riktigt det man förväntar sig när man läste rubriken. Men läs gärna mer på vår hemsida i alla fall, vi har ett speciellt inlägg om det här. Nu tänkte jag djupdyka i en artikel som Tim Taberner har släppt ut. Och Tim, han är Global Product Manager för Advanced Internet of Things Cellular Gateways. En lång titel. Företaget han jobbar för är BNB Smartworks. Och för all transparens, det här är en av våra leverantörer. Men en intressant artikel tycker jag. Och därför lyfter jag upp den här. Artikeln handlar om skillnaden mellan M2M och Internet of Things. Och många kanske tänker att Internet of Things och M2M är 2 hypade ord som egentligen betyder samma sak. Men Tim han menar istället att vi ska se M2M som det gamla sättet att kommunicera och Internet of Things som det nya sättet att få maskiner och processer att utbyta information med varandra. Om man tittar på ett traditionellt M2M-system så använder man det för att övervaka, kontrollera eller optimera en enda process. Så att det kan ju vara precisa system som är framtagna just för att ta tag i en uppgift eller lösa ett problem på ett specifikt sätt. Om man tänker som utifrån en M2M-arkitektur eller systemarkitektur så kan en byggnad ha separata system för ventilationsanläggning, för säkerhet, för brandskydd till exempel. Och sen kan det också finnas parallella system som mäter på samma ställen och mäter samma värden. Det kan vara rökdetektorer, det kan vara temperatursensorer eller whatnot. Det här är i alla fall någonting som är kännetecknande just för det som Tim hänvisar till som de gamla typerna av M2M-system. Varje system kommunicerar internt med sig själva då. De har egna proprietära protokoll och standarder. De har också separata hårdvarulösningar för varje system med separata operatörspaneler. Och de utbyter inte data mellan varandra. Det här är
Det ena sättet att se på maskin-till-maskin-kommunikation tycker Tim, och det andra är Internet of Things, och där menar Tim att det är där informationen publiceras till en tjänst utan att man egentligen tar någon ställning till om informationen egentligen behövs. Det handlar om att publicera information utan att systemen behöver veta vilka program eller användare som sen i slutändan ska konsumera den här data. Så att Internet of Things handlar om att göra data tillgängligt så att flera system kan använda det här, och om nya krav uppstår i framtiden så ska man nog kunna plocka in de här kraven, eller förlåt, den här data i nya tillämpningar och återanvända data, och man ska kunna gå in på en speciell punkt på tidsaxeln och hitta just den data man behöver, men man får inte data utan att be om den så att säga. Och med Internet of Things så kan man räkna på investment redan från början, men man kan på ett längre perspektiv använda de här informationen även i framtiden i flera olika typer av system. Och det är just det här som Tim menar är fördel med Internet of Things, det är att det har en arkitektur som där man inte har låst in sig i ett hörn, utan man kan faktiskt använda den här till att utbyta information och dra nytta av information vid ett senare tillfälle. Så Tim menar att Internet of Things, det är lösningar som publicerar data men som inte tar ställning till vad data ska användas till, utan att det kan användas i lösningar som kan skalas upp och ner, medan man på M2M-sidan då har skapat en lösning som är till för att lösa ett visst problem. Han har också en skön förklaring, och det är att Internet of Things är som Twitter för maskiner. Om man säger att man är en enhet, så det enda man behöver göra för att få reda på fakta om ett ämne, det är att följa någon egentligen och ta del av den informationen som den delar med sig. Jag behöver inte veta egentligen vem som sänder informationen eller hur den är ansluten till nätverket. Jag får den information jag behöver, den är relevant, och sen så kan jag bestämma vad jag ska ignorera och vad jag ska jobba vidare på. Och sen om man då fortsätter på det här Twitter-spåret då, så kan ju också andra enheter som är intresserade av samma ämne också följa den här sensorn till exempel. Och man får då information utan att behöva göra någonting av den ursprungliga informationen. Den finns alltid kvar. Man hämtar helt enkelt in information, man processar den och skickar den vidare i strukturen. Och Tim han avslutar sin artikel här med att om du verkligen vet att skillnaden mellan M2M och Internet of Things, så har M2M-system historiskt sett ignorerat det okända, medan Internet of Things-arkitekturer anammar det. Så, det var ett talesätt. Tack så mycket Tim för den artikeln. Och nu så tänkte jag hoppa över vidare till den hårdvara vi jobbar med, och den som egentligen möjliggör överföring av information i både Internet of Things-nätverk och i M2M-strukturerna. Och jag tänkte börja med den här burken som är en wifi-burk, en wifi-länk från Serio. Den är inrymd i en plastkapsling och med aluminium på baksidan. Den är IP68-klassad och det här är en wifi-länk för utomhusbruk. Den har senare ett inbyggt värmeelement. Den produkten med värmeelementet finns inte tillgänglig än, men den här klarar den inte minus 25, så det är inget jätte-issue. Men med värmeelement klarar den inte minus 30. Anslutningar i botten, inbyggd antenn på fronten, montering mot mast eller vägg här på baksidan. Och det här är en produkt som klarar det klimaterna vi har i Sverige. Det är inte mycket den inte skulle kunna klara av, tycker jag. Klarar upp till 300 megabit per sekund, klart vettigt prissatt, jätterobust konstruktion för den prislappen som du betalar för den. Titta mer på vår hemsida, det finns en del information där under radiolänkar och wifi om den här. Apropå internet, apropå vår hemsida, vi har släppt ut ett par nya filmer på vår YouTube-kanal de senaste veckorna, och en av dem handlar om 4G-routrar. Och vi har ju testat ganska mycket konsument 4G-routrar och vi avråder från dem i alla typer av professionella applikationer.
har att göra med ett par olika saker. Bland annat USB-portar har ofta de här i en eller annan form. Det kan vara så att man har till exempel en router med inbyggt wifi-nätverk till den man ansluter ett 4G-modem. USB-kontakten, källa till problem, den blir varm, den glappar efter ett tag och modemet börjar starta om sig. Antennkontakten är ett annat problem. Det är väldigt svaga anslutningar, de glappar upp efter ett tag. Är det vibrationer eller andra påfrestningar så tappar de helt enkelt kontakten. Vi har massor av exempel på vår hemsida om hur det här fungerar i praktiken, för vi har testat och naturligtvis, vi är partiska, vi har försökt göra testerna så opartiska som möjligt. Vi har också några kundcase där kunder har testat. Så titta på vår nya film, titta vidare på vår hemsida, följ länkarna i texten så kommer du hitta rätt. Sen tänkte jag avsluta med, antennkablar är någonting som vi har testat mycket under året och vi lanserar två nya modeller av antennkablar. Den ena kallar vi för LFK och den andra för LFKU. LFK det är en tunnare antennkabel som är avpassad för till exempel GSM, 3G och 4G-uppkopplingar. LFKU är för mera radionät, radiolänkar och så vidare. Och de här antennkablarna vi presenterar, de garanterar vi har en bättre dämpning än YE50 och det är avsevärt bättre än RG58, men de kan vara ända ner till RG213 i vissa fall. Vi tar fram den bästa antennkabel som finns att tillgå med de längder och de kontakter som finns på marknaden. Så kvaliteten kan skilja sig lite, men vi garanterar att den alltid är bättre än YE50. Och LFKU, den är alltså bättre än den RG213 och motsvarande kablar vi jobbade med tidigare till samma eller lägre pris. Det är fantastiskt bra tycker jag. Det var det vi hade att berätta om idag. Häng gärna med oss på Twitter, Facebook eller YouTube eller hoppa in på vår hemsida induowireless.com. Vill du oss något kan du också slå en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.